1150, arrivo ikke så der med. 1150. Forenkle igjen. Så har vi A. To x parentes oppi til 3. Her der med 2x oppi til 3. Parentes oppi til 2. Her der med 2 parentes x oppi til 3. Oppi til 2. Skal vi se 2 oppi til 3. X oppi til 3 en litt lagen. Altså man kan. Man kan bryta ut på något sätt. Och sen vi har 2 upphöjt till 2. Sen vi har x upphöjt till 3. Upphöjt till 2. Bryta ut den. Sen vi har 2. Den här går det bara redan. X upphöjt till 3 gånger 2. Det är 6. Så har vi 8. X upphöjt till 3. Här där med 4, x upphöjt till 6. Här där med 2, x upphöjt till 6. Så har vi 8, x upphöjt till 3. Här där med 6, x upphöjt till 6. B. Ser B. Vi har 3. Vi har där med y upphöjt till 2. I parentes. I kvadrat. Multiplicerar med y upphöjt till 4. Dividera med 9 i parentes bara. Så har vi 3 upphöjt till 2. Det kan vi säga så. 3 upphöjt till 2. Dividera med i upphöjt till 2. Upphöjt till 2. Är lika med. Jag multiplicerar med. Inte lika med. I upphöjt till 4. Dividera med 9. Då har vi 9. Dividera med i upphöjt till 4. Multiplicerar med 4, nej, y upphöjt till 4, dividera med 9. Som ni ser nu, det blir 1, men jag ska förklara varför. Så har vi 9, multiplicerar med y upphöjt till 4, det är samma sak som 9, multiplicerar med y upphöjt till 4. När täljaren och nämnaren är exakt lika, då har man 1. Så det här är 1. Se. Ser C. 2. Multiplicerar med x upphöjt till 4. Parentes upphöjt till 3. Och där är med 2. Multiplicerar med x upphöjt till 4. Parentes upphöjt till 3. Då har vi 2 upphöjt till 3. X upphöjt till 4. Multiplicerar med 3. Oj. Det var konstigt. Multiplicerar med 3. Och sen addera med 2. Multiplicerar med x upphöjt till 4. Multiplicerar med 3. Så har vi 8. X upphöjt till 12. Addera med 2. Multiplicerar med x upphöjt till 12. Så har vi 10. X upphöjt till 12. Vi tar D. Den vill inte ge mig blå. D. Vad säger D? Vi har 2A dividerat med B upphöjt till 2. Och sen parentes upphöjt till 2. Vi kan bryta ut 2 där uppe genom att 2A parentes upphöjt till 2 dividerat med B upphöjt till 2 upphöjt till 2. Så det blir lättare. Så det är 2 upphöjt till 2, a upphöjt till 2, dividerar med b upphöjt till 2, multiplicerar med 2. Så har vi 4 a upphöjt till 2, dividerar med b upphöjt till 4.